Oh, spellamo. Yay! Surprise, motherfucker! Oh, killar honom. På pungen. Eller vad jag just nu så letade. Åh, en flygplan! Ta den. Fippa, flyg. Mamma är det då. Oj, jag kommer drunkna! Fan, det var kul så länge det var här. Aj, så. Åh, men ett till flygplan precis bredvid mig. Och då försöker vi alla passagerare och grejer. Landa. Nu Ted, vad åh nej, jag kommer crasha. Spring då, idiot. Han dödade mig. På något jävla sätt. Och 1-0. Ted, kom till basen. Gör det. Den andra basen. Jag får ta en pansar. Alltså våran bas. Men jag tror jag är där för jag spanade här nyss. Ja du, jag ser inte det. Vårans bas är längre upp. Jag vet inte för så längre upp nu. Jag ser det, jag ser ditt namn. Men jag ser inte flygplan. Här är ett flygplan. Ja. Kan man åka två? Ja. Du skojar. Vänta på mig. Jag sitter på vingen. Jag hoppas du kan köra. Jag ser det. Ja, det är ungefär som att åka med SAS ju. Upps. Ja. Vad har du gjort det? Och det är fel. Ja, förlåt. Jag vägde lite mycket. Åh, kör inte. Du kan köra igen. Jag är med. Jag skyndar de där. La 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 la. Nej, jag vill inte dö. Ofta man kan simma. Ja, men visst kan man simma.